God morgon hörni, jag har precis ätit frukost och sitter och sminkar mig. Klockan är typ 7:30 ungefär. Och klockan 8 så måste jag fara. Och för att klockan 7:15 så ska jag ta massa blodprover. Och det var så här att igår så åkte jag till hälsocentralen för att jag har ett blåmärke på, alltså typ så vid knävecket. Och jag har inte slagit mig där eller någonting och det blir bara värre, så att jag åkte dit och för att så här kolla om det var någonting. Men det var ingenting, det var bara ett vanligt blåmärke, så att de trodde det att jag bara hade råkat slaga mig utan att märkt någonting, och så kanske jag hade kommit åt något typ blodkärl eller vad hon sa, så kunde det bli sådär, så att man skulle hålla uppsikt på det. Och blev det aldrig bättre skulle vi ju kolla upp det mer, för då, ja, då måste det vara något fel. Men annars så var det bara liksom, skulle troligtvis gå bort av sig själv med tiden. Men de såg mina armar. Jag har haft såna här R, eller såna här sår förut. Jag är ju ärrig över hela kroppen, eller över hela armarna och hela benen. Jag hade ju sånt i julas, och sen så har jag alltid haft lätt för att få sår på armar och ben. Och de såg ju det där och funderade vad det där var. Så att då tog de, för vi fick ju en sån här typ, jag tror att det är en massa jourtimmar när man bara kan åka in och bara säga känna, jag behöver hjälp. Så man behöver inte boka tid, och just då så hade de också lite folk, så att då fick de ta in, då kunde de ta in en till läkare, för att ja, hon som jag var till var väl kanske inte specialistläkare eller så, men de tog in en annan läkare som jag varit till förut, och så var han väldigt bra. Så tittade de på armarna och de bara så här, okej, liksom det här, ja, de visste inte riktigt vad det var, men då så sa de det att liksom, ja, de frågade lite grann så här, liksom över sömnen och sådär. Och så frågade de om jag hade så här sår i hårbotten. Och det har jag. Jag har alltid minst 2 sår i hårbotten. Och sådär. Och så frågade de om såren kliade. Och jag bara så här, nej. Mina sår kliar nästan till aldrig. I julas gjorde det, men inte annars. Utan jag bara är beroende av att klia upp sår. Jag vet, det är jätteäckligt, men ja, alltså så här, jag har varit beroende av det sedan jag var liten. Jag vet inte ens vart det kommer ifrån. Och eftersom att jag ska ta blodprov så har jag så ämlaplåster. Det är därför min andra arm bara ligger och hänger här. Och så där. Och ämlaplåster, det är så här bedövning. För att jag tar inte blodprover utan bedövning. Då har jag tänkt att jag skulle ta proverna igår. Men eftersom att jag då inte hann ta bedövning så fick vi göra det nu på morgonen istället. Eller ja, vi ska göra det nu på morgonen istället. Och då ska jag ta, de ska kolla på så här, de tog något prov så här bak i halsen igår, och sen så idag ska de ta blod och ska vi kolla om jag är gluten och allt möjligt. Så ja, jag ska ta blodprover, och alltså som sagt, alltså jag åkte in bara för ett blodmärke. Alltså liksom, jag ville bara kolla om blåmärket, om det var liksom någon fara med det eller om det var ett vanligt blåmärke. Och nu helt plötsligt ska jag ta hur mycket prover som helst. Det är ju lite sjukt. Nu är jag på väg från bussen. Och så det blåser jättemycket, så jag vet inte hur mycket ni hör. Jag vet inte hur mycket ni ser. Men jag har då tagit blodproven och det gick jättebra. De
tog ganska mycket blod. Och jag är inte van att de tar så mycket. Så att jag funderade ett tag om jag skulle ta någonting att äta. Men jag känner att jag är ganska bra, så jag tror inte jag behöver det. Och om jag gör det, fick jag notera det. Om jag behöver det så finns det en Ica inte så långt ifrån. Där har de typ såhär ljusbar och så. En ljusbar och så har de samma att, ja, typ såhär raw food och sånt som man kan ta. Eller ta som man kan köpa. Så jag tänkte göra det om jag behöver. Men ja, jag fick resultat på ett prov på en gång. Och det var blodsocker och något mer. Blodsockret var väldigt bra. Lite lågt än vad folk brukar ha. Men då var det istället att andra lite högt. Hon sa att, som någon på begrepp, hon sa att det var sällan man såg en så bra siffra. Så det var ju positivt. Jag är då på väg till skolan och jag har typ en timme på mig innan jag ska äta lunch. Och sen så ska jag träffa en lärare, jag och min grupp, vi gjorde ett grupparbete. Så att vi ska träffa en lärare och prata om det. Det är inget negativt utan det är så här, ja, det är väldigt bra. Det var en tävling och vi har kommit vidare i den tävlingen. Ja, vår grupp har kommit vidare i den tävlingen och så att vi ska prata lite om det. Men ja, jag har en timme innan jag ska äta och då tänkte jag sitta och redigera. Sen så måste jag fixa med en svensk uppgift och sådär för att jag missar ett svenska pass i veckan för att jag tar en senare buss istället för att kliva upp 4:45. Så vi löste så. Och vad ska jag säga? Jo, och då är det en svensk uppgift som jag måste bli klar med den här veckan. Det är ju torsdag och den ska vara klar imorgon. Så att det är ingen brådska. Men jag tänker redigera först. Och så medans videon sparas så kan jag skriva på den uppgiften. Det är ett personligt brev. Jag har gjort ganska mycket förberedelse till den. Så att den kommer nog bli ganska lätt att skriva ihop. Men nu ska jag gå till skolan. Jag är inne i klassrummet och ska redigera lite. Jag tror att den här videon kommer ut efter den här så att ni har inte sett den. Så jag tänker inte spoila vad det är för någonting. Jag har 45 minuter på mig att redigera innan jag ska äta. Men alltså jag kände mig lite typ så här yr, illamående och lite halvsvingfärdig. Så att jag tänker att jag ska vänta till lunch och går inte över efter att jag ätit då så får jag gå och köpa någon frukt eller någonting. Eller jag vet inte, macka, vad som helst. Eller om jag tar en macka i matsalen, någonting för er i alla fall. Men jag tänker vänta till lunch först för att det kan vara så att gå över efter det. 5 hours later. Jag har nu slutat för ett rätt bra tag sedan, men jag har suttit kvar och redigerat klart videon och gjort klart en skoluppgift, skrivit ett personligt brev. Och så har jag börjat skriva ett CV, men CV:et behöver inte vara klart förrän nästa vecka medan personliga brevet helst skulle vara klart imorgon så att det är redan klart. Och nu så ska jag lägga in grejer i skåpet och gå till bussen och åka hem. Alltså jag är fortfarande lite yr och dåsig, det har varit upp hela eftermiddagen. Jag antar att sömnbrist och blodprov inte hänger ut. Så jag får se om jag kanske inte tar någon promenad när jag kommer hem utan kanske vilar också. Jag ska äta lite frukt på vägen hem, men jag kanske måste äta något mer också för att det ska fungera ordentligt. Jag har nu kommit hem och jag var precis ute och gick och jag vet inte om det var den absolut bästaste höjdaridén. För som sagt, jag känner mig lite så här yr och dissig. Men vi får se, jag ska alldeles strax äta middag så jag tänker om jag ska försöka få i mig riktigt bra grejer då så att jag överlever. Nej, men det är säkert ingen fara. Jag sitter nu och tittar på recept till lunch imorgon för att jag ska brukar kolla på det dagen innan och sådär. Så att jag googlar upp då på så här vegansk nyttig mat. Så kollar jag upp lite olika recept och så som jag kan då göra till imorgon. Jag har nu gjort i ordning en middag och jag har tagit lite grejer så att jag ska försöka få upp mitt blodsocker. Jag gjorde gröt med dadelsirap och banan för det tänker jag kan höja blodsockret ganska så bra faktiskt. Sen så efter
Efter jag ätit så ska jag i ordning lunch till imorgon. Och då ska jag göra någon rödbetsgryta som jag hittar recept på. Så att det ska bli spännande. Fast väldigt passande namn. Jägarstång. Den känns lite manlig folkgris. Choklad. Ja, den är brun så här. Då har jag ätit middag och ska göra lunch tills imorgon. Och alltså, jag känner mig så mycket bättre sen jag tog den där bananen och gröten. Alltså, banan och sirap, jag skulle kört på det på en gång. För som sagt, nu känner jag mig mycket, mycket piggare. Alltså, ja, som sagt, jag hade nog lite lågt blodsocker och så fick jag inte i mig tillräckligt under dagen. Så jag skulle ta en banan på en gång. Men... det blev bra till slut i alla fall. Tips till er dock. Om ni får lågt blodsocker, då kan, om den svarar, kan bara vara placebo. Men ni kan testa att ta en banan. Nu ska jag i alla fall göra någon sån här rödbetsgryta. Om jag hittar receptet kan jag länka den ner i beskrivningen. Men ja, så här kan det se ut. Det är så här det brukar se ut. Det ser ut som att det har skett ett mord. Det har inte. Det har skett rödbeta. Men det är så här det brukar se ut när jag gör videos och lagar mat. Och så ser det ut för mig hela tiden nu. För jag får ju egentligen inte ha kontroll över min mat. Men jag har ingen kontroll över min mat. Utan, eller jag kan säga så här, det här vill jag äta. Men sen så gör mamma upp en så här lagom mängd så jag får laga det. Men jag har inte alls någon kontroll över så här, hur mycket det blir eller någonting. Så att, men jag älskar att laga mat så att det här gör processen mycket roligare. Klockan är runt 8:30. Jag kom på att jag skulle... platta håret. Jag hade tänkt att jobba så. Jo, men jag plattar håret då på torsdagskvällen. Liksom jag kan ha det naturligt på torsdag som att inte hinner platta det. På morgonen så gör jag det på torsdagskvällen. Ska jag ha det platt sen fredag och söndag till mina när jag ska spela in lite på lördag söndag. Det är så här, det blir bra. Och så glömde jag bort det. Så att då får jag sitta nu och platta det. Men det tar inte så extremt lång tid att platta håret. Så där, sen ska jag fylla i min bullet journal och lite sådana saker. Jag ska stretcha. Jag brukar alltid stretcha innan jag går och lägger mig. Jag tycker det är väldigt, ett väldigt bra sätt att bara värma ner. Liksom. Jag brukar starta dagen med lite övningar. Det är lite så här. Squats och lite stretching och sådär för att väcka kroppen och så avslutar jag med mer lugnande stretching för att ja, få kroppen att somna, men för att liksom lugna ner kroppen, så att det tycker jag funkar väldigt bra för mig. Nyss så frös jag in en banan för jag tänkte göra bananglass imorgon. Jag brukar ju äta lite så här chips och melon och så där, så här bön eller så här linschips och bönbollar. Jag har precis börjat testa bönbollar, men jag kände det att nej, jag vill nog hellre göra lite bananglass. Så jag fräser in, eller jag fräser in en och en halv banan för vi hade så små bananer. Och sen så tänkte jag också då att man kanske ska ta i lite mandelsmör och kakao i själva glassen. Så att ja, det blir lite som en typ Snickers smoothie som jag brukar göra förut. Sådär, fast kanske lite bättre och så. Sen så försöker jag också nu att äta lite mindre så här processed. Och jag kommer göra lite videos. Där jag kommer göra en video och där kommer det innehålla lite processed. Lite mer processed än, nej det kan jag säga. Nej men jag brukar äta linschips och så har jag börjat äta bönbollar. Men jag kände bara att nej, jag vill nog hellre ha lite bananglass imorgon. Så där, jag vet inte, jag har bara inte varit så saltsugen på sistone, utan jag har bara haft, jag har haft ett mer så här frukt och, alltså så här sötsug på frukt, inte sockersug utan så här fruktsug. Så att jag kände det bara att nej, då ska jag nog inte ta chips och det, så att då fryser jag in det. Sen kan jag alltid ångra mig imorgon om det skulle vara så. Men ja, en
och en halv banan infryst. Jag älskar ju också att så här, förbereda saker. Alltså så här, man fryser banan och man kanske plockar fram bröd som ska tina till dagen efter. Alltså jag vet inte varför, det bara känns så satisfying tycker jag att så här, förbereda. Sen ska jag baka lite imorgon också. Till en video jag ska göra på lördagen. Och på lördagen ska jag baka till en annan video. Sådär, så att det kommer bli en hel del bakning. Men ni kommer nog inte få se, nej, ni kommer inte få se den bakningen. Jag ska ju vlogga imorgon också. Men ni kommer inte få se vad jag bakar för någonting då. I alla fall inte den här vloggen. Ni kommer få se i den videon jag bakar till. Och så, för att den videon kommer ut i oktober. Och då kanske ni tänker, varför spelar du in den nu? Jo, det är för att jag gillar att förbereda. Nej, men jag älskar att så här, spela in videos typ så här, en månad innan. Och sen kommer och så här, planera och allting. För att om jag skulle vara sjuk och inte kan spela in, då liksom finns det redan videos planerade. Så att händer det någonting, då finns det redan videos och ni slipper vara utan. Men nu ska jag fortsätta platta håret, stretcha och gå och lägga mig så att vi ses imorgon bitti. God morgon. Klockan är typ 7:15. Jag har gjort mig klar, klätt på mig. Jag tänkte visa min outfit. För idag har jag tänkt till lite. Eller jag har haft den här outfiten förut. Men vi har gjort ett grupparbete. Det är jag, två stycken från tvåan, två från trean och en till från ettan. Och vi har gjort en egen produkt. Och då skulle man inom varje, eller inom några grupper, för det är flera grupper, så skulle man då rösta på den bästa produkten. Och sen så de som gick vidare därifrån fick flest röster, de ska få presentera inför en jury. Och vinner man från juryn så vinner man en affärslunch. Och vi gick vidare, så idag så ska vi presentera vår produkt för en jury. Så att jag tänkte till och tänkte att då vill jag vara riktigt så här boss lady klädd. Så att då har jag min kavaj, mitt rosa linne. Jag tänkte bara säga, räknas det som rosa? Men ja, det är rosa. Mitt rosa linne och så mina vanliga bara blåa jeans. Och alltså jag älskar verkligen den här outfiten. Och sen så har jag också min Mockingjay. Ser ni den? Min Mockingjay på kavajen. Så där, för att jag, som sagt, jag verkligen vara så här boss ass lady, visa att jag vet vad jag gör. Jag kan det här. Enda nackdelen tycker jag är att man ser ju alla mina ärr. Det ser lite ut som att jag har vattkoppor. Det var ju det här jag tog prover för igår för att kolla vad det här kan bero på. Och jag mår mycket bättre idag. Som sagt, efter jag åt bananen och den där dadelsirapen så mådde jag mycket bättre. Men jag vet inte om det bara var oro och placeboeffekten. Det kan det mycket väl ha varit. Men som sagt, jag mår mycket bättre idag och är taggad. Det har inte gått superbra med det här grupparbetet. Men jag hoppas verkligen att vi alla kan skärpa oss och göra det här så bra som möjligt. Få till en riktigt bra presentation helt enkelt och ta hem det här. För jag vill verkligen vinna. Jag tror jag är den enda i gruppen som vill vinna. Men jag vill verkligen vinna för jag tycker att det kan vara superkul att ha en affärslunch. Det ska vara på något sådär fint ställe och sådär, så att det vill man göra. Men jag ska åka till skolan så kommer jag uppdatera er lite under dagen troligtvis över hur det går. One eternity later. Jag har slutat, är på väg till bussen och jag har haft presentationen. Och vi har fått resultatet på vilka som vann. Vi vann inte. Och alltså, det känns så trist att ha lagt ner så mycket tid och energi. Missat två lektioner. Och det här grupparbetet har varit väldigt fysiskt på, inte fysiskt, psykiskt påfrestande. Så att inte vinna, ja, det känns ju väldigt, väldigt surt. Det är liksom, jag har slösat på väldigt mycket tid, energi och
annat. Så att det känns jävligt surt. Men nu ska jag till bussen, åka hem, ta en promenad och sen får vi se. Nu är jag hemma. Jag har varit ute och gått. Jag har ätit middag och jag håller nu på att baka till en video som jag ska spela in imorgon. Jag håller på att baka ett bröd som är inne i ugnen just nu. Den ska vara inne i typ en timme, så att den kommer vara där ett tag. Jag ska snart gå i ordning bananglass. Jag tänkte visa er hur jag gör den. Och sådär. Men först så tänkte jag sitta och ta det lugnt en stund. Titta lite på YouTube och sådär. Så fixar vi med bananglassen sen. Då tänkte jag visa er hur jag ska göra min bananglass. Och alltså det här är ingenting som liksom jag kom på själv. Utan det är ganska bara allmänt känt. Och, ja, men jag tänker att det kan vara kul att se ändå. Det man behöver är då frusen banan. Den här har stått fram en stund. Och det är 1,5 banan. Lite mandelsmör och kakao. Och så vatten. Och sen bländare. Man kan ju ta mixer eller liksom vad som helst. Jag ställer er här uppe på fläkten. Sen så bara... Hej lilla fot. Min katt. Sen så bara lägger jag ner den frusna bananen i blendaren. Sen så lägger man ner resten av ingredienserna. Så ner med kakao. Och så mandels, men man kan ju ta, alltså man kan ju ta bara banan också, man måste inte lägga till någonting. Men jag gillar att lägga till någon form av nötsmör. Och, eller bland dadelsirap om man vill ha det lite sötare, eller dadlar om man vill det. Man kan även lägga till andra frukter och bär, gör man som man vill med. Och så bländar man det här. Då var den klar och alltså hörni, kolla på det här. Så ser ni vad krämig. Och som sagt, man kan göra med fler bär, man kan göra med hur många olika kombinationer som helst. Alltså så himla gott. Nu så tänkte jag bara stretcha lite och sen gå och lägga mig. Och alltså jag är så himla trött. Alltså jag tror verkligen att... Alltså jag känner verkligen att de här 2 dagarna har jag verkligen varit lite energilös också. Och ja, det känns inte som att det var den bästa vloggen jag någonsin gjort. Men alltså jag känner att det här grupparbetet, det har verkligen varit psykiskt påfrestande för mig. Så att det känns lite som att nu när det är över så är det liksom, då är det nästan som att man liksom slappnar av. Då slappnar man av liksom och då blir man så jättetrött. Så att det ska bli jätteskönt nog att få gå och lägga mig och få vakna upp imorgon till en helt ny dag och bara veta att jag är klar med det här. Men ja, det var allt för den här videon. Glöm inte att gilla den här videon, prenumerera på kanalen och glöm inte, var dig själv, var unik, var en diva.